Fiende tog bussflaggan. Jag kommer in till er. Welcome to the Sunday Game Battle Report series. Today's game is organized by me and my brother at the Bockaby compound outside Borås. This is a recording of the second round of the day. My team won the previous round, which you can watch in the previous episode. 18 players showed up today, so the teams are 9 versus 9. The Bockaby field is really nice to play at with a smaller player count like this, since no team has enough manpower to lock down the whole field. The scenario of the day is the domination variant Firefight, which is copied from the computer game Insurgency Sandstorm. There are 3 flags on the field, and the team who controls all flags simultaneously wins. The only way to get back in the game if you have been hit is that your team captures an objective. If they do, all dead players on your team may respawn. Now for this round's game plan. The previous round we attacked left first and then swung right after we captured the center objective. This time we intend to instead go right with a whole team and try to circle the whole field, capturing flags as we go. The right side leans more towards fighting through buildings rather than forest, and it would be nice to get more of that experience as well. Let's see how the plan worked out. The game started and we just fucked. Är vi redo att börja? Ja, är ni redo att börja eller? Jävla bettan är säkert. Fan vad du håller på med. Vi kommer vara när vi är klara. 2 minuter, bara 1 minut. Arrangör till lag röd, kom. 10, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Game on, game on. Nobody's covering the left side. No. We give them that for free. Okay. We're gonna take their respawn instead. Okay. Jag har din sexa. De är inne bland, om man ser containerna. Så myggan är framför här. Nu vet de nog att vi är här så att... Var är de? Längst ute! Inne eller ute? Efter, långsida, död! Kan man storma skjutset nu? Täck mig om jag går in mot huset, okej? Okay? Vi går tillsammans då. Ja. Gå in där upp på övervåningen. Jag gick in här.
Jag är inomhus, A3, deras sida. Jag går pika nu, skjut inte mig. Här, Friendly, blå, blå! Vi sprang precis in en till i B4 från på den kortsidan vi kan se. Hela A3 är vårt, hela A3 är vårt. Skjut inte om ni ser någon inne i A3. We managed to push up all the way to the A3 building before we get in contact with a significant number of opponents. They occupy both the B4 building and the containers in the square. A more detailed view of my squad's position places Choppa by the container behind A3, four of Stridsverket guys at the back and second floor of A3, me at the front of A3, and Borka and Kim in the forest in front of A3. We want to hold here for a bit and get in position for an assault on the next building. Ja, han blir busten i utslagen. Choppa, rör du dig upp till deras sida A3 så kan vi göra en assult. Ja. Vi har fortfarande kvar Elvin, typ mellan bussen och den stora containern som är nära mitten. Ja. Jag går in. Jag gör det. Jag är inte vid kortsidan för jag tror att Elvin kan skjuta på dig längs med där. Inte just nu, men jag kan röra mig. Du kan börja röra dig bak. Jag kan ruscha den här så kan du spåna in mig i ordet. Vänta lite Mattias. Låt mig bara komma i läge så kan jag supporta dig. Choppa starts to move up, but then an opponent manages to sneak around and take out all four of Stridsverket's guys in A3. Choppa heads back to fill the gap. Thank you.
Fiende tog bussflaggan. Ja, det är alltså fortfarande kvar där nere bland, bland containerna. Åtminstone, jag tror det är en eller två. Vi börjar ta förluster här. Jag funderar på om vi kan ha någon som börjar dra sig bakåt mot vår sista. Träff! Jag ser den imma! Du är tam, tam, tam! Levo! Snyggt jobbat. Jag kommer fram, jag kommer fram! Sista berget, sista berget! Wagge är död, medic, medic. Since we have taken so many losses, we need someone to head back and trigger a respawn. Choppa starts moving back just in time to escape our opponent's assault that takes out the rest of us. Choppa is now alone. Can he reach the flag and save the team? Jag är ändå så bakom dig så jag rör mig bakåt via skogen. Ja, det gick ju bra ett tag och sen spånade de in och tog oss. Ja, det som hände var att en gubbe tog alla oss fyra. Han kom runt med picka och bara... Det var en rolig och lyftad upplevelse. Kan tänka det. Så att, sen gjorde de... Men, alla innan deras spån. Just det, och då var vi kanske 2-3 pers kvar bara. Så, och då kom de och fick spånat in. Men jag har ingen som kan ta den bakre frågan. Har vi någon friendly betongen? Ja, han lever. Ja, okej. Okay. Det är bra jobbat. Han kanske stack i tid. Jag ska modda till radio så att volym kan. Choppa is apparently not completely alone. Vlada is alive as well. Friend bakom för övrigt. Men man måste ofta ändra volymen tycker jag, för folk har så olika headset och sånt. Ja, det är sant. Men, oj, där blev det. Var det Johan? Det kan ha varit. Något av det. Eller så var det Vlada. Som dödade Johan.
Flagga tagen. Vet inte. Nice. Okej, okay, vart går vi då? Du har duken på det. Vilken ska vi ta nu då? Vad gör vi? Vilken flagga tog du, Kam? That was really nice work by Choppa. He manages to get back, eliminating Elvin on the way, take the flag and respawn the rest of the team. The game had seemed lost, but now we are back in the fight. We will try to push the right side again. Ja, det är taget. Ska vi ta och lägga den igen då, bara för att det är kul att slåss i hus? Vi håller här omkring och låta dem dö lite och så tar vi sen. Exakt, vi tar betongen och håller den bara. Choppa, vad har du för lägesbild nu, Kom? De har åtminstone två pers på C-längen. Jag tror de är tre åtminstone. Var är bladda här inne? Jag har din rygg. Avstånd. Taget. Förbi nästa hus i skogen. Han är uppe på våningen. Jag har missförstått av det. Vi vill att vi måste hålla akkurat ute. Hej! Vlada är uppe på övre våningen. Håll hörnet så går jag förbi dig. Avstånd. Taget. Jag kommer in till er. Choppa, har vi koll på C-länge ankom? Jag går in. 3 minuter till respawn. Dör vi inom 3 minuter får vi spåna gratis. Ja. Jag tänker vi kör offensivt till dess. Täcker du mig över så om jag går in så upp mot huset och granatar det? Ja. Sätt dig nu klar. Myggan, kom hit. Vi kan ni bakom i andra sidan. Tick där. Jag vill ha eld på kortsidans fönster när jag går in. Ja, kör så går jag. Vår kortsida A3 är säker. Fiender på bortre kortsida A3. Ja, du träffar.
30 sekunder till respawn. Jag föreslår att jag kan rusa till den flaggan. Close to a respawn at the left bank. Some opponents are pushing up. Gå inte in, jag kommer granata. Gå inte in i A3, jag granatar. Granat! Granat! Deras kortsida A3 granata, den borde vara ren nu. Ja, de tog taggarna. Tja. Ja. De gick runt oss. Jag fick kasta dem ut. Our opponents managed to capture the last two flags and secure the victory. While we pushed up on the right flank again, we did not cover the left flank properly. That allowed them to push up behind us and take the last flag before we managed to counter and take theirs on the right. Well fought by them and a good and fun game overall. Congratulations! Okej, det var fan roligt. Jag bara gratulerar dem till vinst så kan vi köra sen. Bara lyssna. Bra spelat, snyggt! Vi kör en snabb omstart igen så kör vi en gång till. Lycka till! Thank you for watching. I hope you liked this video and found my more strategic focus in the edit interesting. If you would like to join one of our games and try Airsoft in West Sweden, take a look at VSAF's website, link in the description. That's it, until next time, goodbye!